Välkomna, välkomna, välkomna vackra själar till jag är vackra själar. Vackra själar, när du säger jag är, vad du lägger efter jag är, du blir vackra själar, både unga och vuxna. Det är fantastiskt att vi upplyfter vår energi med coola vibrationer, vackra själar. Gud energi, det är min intention. Att strima din kärlek, full inspiration, energi. In i min energisystem. Och dela den här kärlekfull inspiration till mänskligheten. Låt oss börja vackra själva. Jag är, jag är, jag är. Jag är ett rikt barn av en kärlekfull universum som alltid tar hand om mig. Jag är ett rikt barn av ett kärlekfull universum full med rikedom som alltid tar hand om mig. Jag är ett rikt barn av ett kärlekfull universum full med rikedom som alltid tar hand om mig. Du är ett rikt barn av en kärlekfull universum full med rikedom som alltid tar hand om dig, vackra själ. Du är ett rikt barn av en kärlekfull universum som alltid tar hand om dig, vackra själ. Du är ett rikt barn av en kärlekfull universum full med rikedom som alltid tar hand om dig, vackra själar. Vi är alla rika barn av en kärlekfull universum full med rikedom som alltid tar hand om oss, vackra själar. Vi är alla rika barn av en kärlekfull universum som alltid tar hand om oss, vackra själar. Vi är alla rika barn av en kärlekfull universum full med rikedom som alltid tar hand om oss, vackra själar. Vi är alla rikedomar, abundans, dans, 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 abundans, vackra själar. Vi är alla rikedomar, abundans. Wow. Abundans, vackra själar. Wow. Vi är alla rikedomar, abundans. Dans, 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 abundans.
Da. Wow, vackra själa. Vi säger tack till våra vackra skapare. Abdella, rikedomen på många olika sätt med oss alla. Wow, vackra själa. I form av mat, i form av friska luften, i form av naturen, havet, solen, månen, stjärnorna, vackra själva, rikedomen, pengarna, lekfull energi, tacksamhet, olika mirakler. Av rikedom vackra själa. Se med mig, jag är rikedom. Abundans, vackra själa. Se, vi är alla rikedom. Dans, rikedomens mentalitet, vackra själa. Det är när vi går med rikedomens mentalitet. Se varandra, att vi är alla Guds barn. Det kvittar våra färger, våra religion. Var vi är från, våra positionering i samhället. Det kvittar om vi är spirituella eller inte, vackra själva. Det är rikedomens mentalitet. När vi ser någon gör någonting som vi känner inspiration. Vi pratar inte när vi säger wow, han eller hon eller hen inspirerar mig. Det är butik de har öppna, det är YouTube-channel de har öppna, det är restaurang de har öppna. Wow, de tar hand om deras familj, de inspirerar mig, vackra själa. Vi går inte in i sabotage. Vackra själa, det är rikedomens mentalitet. När vi ser någon gör någonting, vi säger wow, det känner inspiration. Låt mig göra det på mitt eget sätt, på mitt eget unik sätt och ha cool, vackra själa. Wow, vi är rikedomens mentalitet. Wow, vackra själa. Du vet, många gånger vi är inte medvetna av de här känslor, av svartsjuka, av avundsjuka, rasism. Vi är inte medvetna om de programmering, för det kopplas med skam, vackra själva. Och det är vackra själva, vi alla känner de här känslor ibland. Många av oss med rikedomens mentalitet, vi förvandlar energin till kärlekens vibration, till solen, till månen, till havet, till naturen. Vackra själva. Vi är alkemi, men såklart, ibland, många av oss vi går in i sabotage, att förstöra för varandra, vackra själva. Vi kan ju inte leva ett gott liv genom att gå och förstöra för varandra. Det är inte så vi kan leva gott, vackra själva. Det är därför det är mycket krig. I paradiset, planeten, i många olika platser, vackra själva. För att vi inte accepterar varandra som vi är. Och många av oss, vi vill bestämma över andras liv, vackra själva. Vi har inte tolerans, vi har noll tolerans för olikheter. Vackra själar, olikheter är bra. Vackra själar, olikheter är bra. Det är ju så våra vackra skapare har skapat oss, varje en av oss. Så unik, så vacker som vi är.
Vi är alla Guds barn och vi är alla älskade som vi är vackra själva. Rikedomens mentalitet. Yeah. Jag är rikedomen. Abundant. Abundans, vackra själar. Just nu känner jag oss tacksamma. Oändligt av våra vackra skapare. Mamma Gaia, ärkeänglarna, anden. Spiriga spiritin, planga animalga. Våra ancestrar av ljuset, våra energi av ljuset. Våra stasi av Jose, oändligt tack till er alla gudomligheter. Att ni inspirerar oss, påminna oss, både unga och vuxna. Vi är alla rikedomar, abundans, dans, dans. Dans, abundans, yeah, abundans. Abundans, vackra hela. Just nu känner jag oss tacksamma. Oändligt av våra vackra skapare, god energi. Att du inspirerar mig, inspirerar oss. Ju tacksamma vi är, ju mer vi är kapabla att välkomna mirakler. Olika form, vackra hela. Genom att gilla denna video, dela denna video, subscribe denna video. Det är ett sätt för dig att visa tacksamhet. Att visa tacksamhet. Det är vad denna tiden handlar om. I paradiset, planetet, vackra själ. För oss att kunna ge och få. Kunna ge och få inspiration, lek, full energi. Tacksamhet, energi, vackra själar och så vidare. Se dans, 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 abundans. Se vi är alla rikedomar, vackra själar. Vi ska inte behöva jämföra oss med varandra. När vi jämför oss med varandra, då såklart vi kan inte gå och känna oss lyckliga, vackra själar. Vi ska kunna se att om någon har någonting mer än dig eller mindre, det betyder inte att de är bättre eller sämre. Vackra själar, vi lär oss att känna oss tacksamma med vad vi har. Vi behöver inte gå in i sabotage eller prata ner till varandra eller attackera varandra emotion eller på olika sätt. Vackra själar, det är så klart. Många gånger vi gör det på grund av vi vet inte hur vi ska göra när de här känslorna av svartsjuka eller avundsjuka eller rasism kom till oss vackra själar. Genom att vi delar inspiration med varandra, vi kan fånga oss när vi känner det vackra själar och väljer att göra vad vi vet är rätt för oss att göra. För väl. På vår välbefinnande och varandra välbefinnande, vackra själar. Da-da-da-da-da-da, abundant mindset. Dans, dans, abundans. Rikedomens mentalitet. Abundance mindset, som det heter på engelska. Dans, dans. Dans, abundans, rikedomens mentalitet. Rikedomens mentalitet. Rikedomens mentalitet. Dans, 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 abundans. Just nu känner oss tacksamma oändligt tack våra vackra skapare. Att du delar din rikedom på många olika sätt. Vi är med oss alla. Påminner oss att vi är alla miraklar, här myter av miraklar. Att vi är alla magi, här myter av magi. Att vi är alla kärleken, här myter av kärleken.
Charlican. Magic. Wow. Vi alla stjärnorna är nu inte. Och paradiset vackra själar. På vår eget unikt sätt. Många gånger vi är programmerade att vara väldigt tävlingsinriktade vackra själar. Det är såklart när vi jämför oss med varandra. Såklart vackra själar. Vi ska kunna lägga tävlingsmentalitet på sidan om. Och lä oss abundance mindset, rikedomens mentalitet, kläder i denna kärlekens vibration, tacksamhetens vibration, glädjens vibration, lekfulla energins vibration, tacksamhetens vibration, energi i paradiset, planeten på jorden. Dam, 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 dam. Vackra själar som man säger på engelska. Being real means we are being ourselves 100% without apology. Vackra själar. Många gånger vi tömmas där. Vi kan inte vara oss själva. Såklart vi kan vara oss själva. Men vi är programmerade att gå runt med masken, att inte våga vara oss själva. Såklart varje en av oss vi gör så gott vi kan med våra programmering, vackra själar. Att lösa sig som man säger. Just nu känner jag oss tacksamma och oändligt av våra vackra skapare. Du energi, mamma Gaia, ärkeänglarna. Anden, oändligt bättre är alla, vackra allting, vackra själva, vackra mig själv, oändligt tack för att vackra skaffare, oändligt tack för allting, cool, yeah, cool, fantastic, bombastic, fantastic, yeah, cool, yeah, cool, yeah. Fantastic, bombastic, fantastic, yeah, cool, yeah!